väldigt dåligt. Men vi är inte så bra på att komma ihåg saker på andra sidan. Det är bara det här med att flytta huvudet. Det är det. So, ladies and gentlemen, this is the last fight of the night. And before we start a fight, I'm gonna ask the referee, Marco Jöllenland, because this is the first fight in Sweden with the unified rules. And what does that mean, Marco? Okay. Unified rules is the international professional MMA rules, the same rules that you use in the UFC. The difference between Swedish and unified rules are elbows, stomps, up kicks, and it's 3 times 5 minutes with a 60-second round pause. In the Swedish fights, we have 90 seconds. That's pretty much the difference. So this is a fight with the elbows and up kicks? Yes. That's why I love this one. Are we ready with the cameras? Good. All right, let's go to the introductions, last fight. And the last fight is a middleweight title bout. Starting in the blue corner, all the way from USA. And listen to this record, my friends. 87 wins, 20 losses, and 5 draws. Fighting for Elite Performance USA, ladies and gentlemen, give it up for Mr. Jeremy Horn. Man in the red corner, we have a man all the way from Brazil. He's fighting for Nueva União Black House MMA. He's a former UFC fighter. He has fought for the title in the UFC. Ladies and gentlemen, give it up for Mr. Dallas Lighters! Jag tror att Janne gjorde det samma. Det är rädd. Herregud, han är röd fortfarande. Då ska vi säga så här. Du sa så var skönt att hålla reda på de där armbågarna. Det gjorde jag uppenbarligen inte. Uppenbarligen inte. Nu är det Unified Rules. Då är vi med. Och det här är alltså 5x5 minuter. Två rutinerade killar. Jag är inte lika rutinerade. Gillar Jeremy Horns huvudrörelse. Utom just där kanske när han fick en uppgång. Ja, träffa blir det alltid. Det är en fight. Åh, herregud vad mycket matchen har gått. Det är helt sjukt. Ja, det är helt vansinnigt. Där träffar Taylor Slatt bra. Oj, oj, snyggt. Vad tänker du att Jeremy ska göra här? Ja, bra fråga. Jag tycker Jeremy ska fortsätta med att först och precis som han gör, försöka få in sin andra hop och vända upp Taylor mot cagen istället. Han kan få ut att få använda sina knän lite grann. Alltså, Teleslitis har ju bältet nu i Superior Challenge. Yeah. Så jag tänker väl att han är väldigt mån om att behålla det också. Det är klart. Han är inte här för att förlora någonstans. Det är ju, kan vi säga. Han ser jag tycker att han ser väldigt avslappnad. Ja, mer avslappnad stående än vad jag trodde att han skulle se ut. Han är lite mer atletisk, ser man här också, än vad Jeremy Horn är. Se om han kan utnyttja det. Ja, Jeremy har ju varit med ett tag. Det har väl slitit lite på kroppen. Det är klart att gör det. Men Jeremy har aldrig varit känd för att vara en explosiv fighter sådär. Han är ju bäst egentligen på marken. Och det är ju
Lattes också, så att frågan är ju om de tar ut varandra lite grann. Så vi får se en stående fight av det hela. Det är inte alls omöjligt. Nej, det verkar som att båda två bestämt sig lite för att det är så det kommer att kanske se ut. Det brukar ofta bli då två bra grapplers möts, så blir det att de gör upp i boxning istället av någon märklig anledning. Det är ju verkligen schack nu. Fysisk schack. Det är verkligen liksom några stora digniteter på svensk mark här. Det kan man säga. Det är väldigt mycket MMA-erfarenhet i buren just nu. Vi får se vem som sätter den första riktiga träffen här. Latis verkar ju, eller han har ju fått en ganska bra där, ja, som verkar det lite. Vi har inte sett att någon blir lite skakad än riktigt. Väldigt avslappnade händer nu, Talis Latis. Alltså. Ja, han såg, jag såg han slå plattor häromdagen, men det såg inte alls här bra ut, kan jag säga. Så uppenbarligen så är han en bättre match än vad han är på träning. Väldigt avvaktande match. Precis, de håller väl på att mäta av varandra. Det känns lite som det. Jag träffar Jeremy Horn bra. Jag tror inte han ska boxa så mycket med Jerry Horn faktiskt. Jag tycker han borde trycka upp honom mot cagen igen. Han gör den där sparken väldigt bra, Jeremy Horn. Han fintar höger och sparkar insida. Där stoppar han dyket jättebra, Jeremy Horn. Jättefint. Ja, det är ju liksom mycket rutin i den där kroppen. Alltså. Ja, man har ju sett honom överleva alla möjliga konsensationer förut i matcher. Ja, att de träffar. Han trappar främre en hel del och då får han liksom en... Bra low kick här. Det här känns lite som Jeremy Horn tar över lite i slutet där faktiskt. Vi får se vad hörnarna ska säga till. Förråd. Där kommer den här träffarna. Ser vi Pedro Hiso här i hörnan. En riktig MMA-legend. Verkligen. Nej, men Jeremy känns väldigt stabil. Det känns som att man hittar sitt läge och får mata på. Ny bild av Pedro Hiso. Och Telles Lattes. Men jag tror att Jeremy flera gånger backar tillbaka och tappar främre handen lite grann. Det gör han. Det finns kanske några alltså, overhand. Men han är mer samlad i sina slagserier än vad Telles Lattes är. Och, det ökar ju procenten att man ska träffa och vinna. Check this out, second round. Come on guys. Off piece. Are you ready? Are you ready? Fight! Det känns som att vi kommer att ha en stående match. Det känns lite så faktiskt. Jag tror de tar ut varandra lite för mycket på grapplingen. Men det skulle vara väldigt roligt att se om de landar på marken. Ja, det hade varit kul. För jag tänkte på det med Resas match här innan. Att det är väldigt sällan en så här grappling. Alltså när det blir så mycket grappling att det blir så roligt som det var. För det var så jäkla mycket flyt. Men det är att båda två gick efter lås och försökte göra och inte bara låg och håll. Nej. Eller höll, rätt och sagt. Nej, det, ingen tar fick håll. Håll? Nej, det var skönt. Det är tråkigt att få håll. Ja, det är väldigt, väldigt tråkigt.
Men om man får håll, då vet man att man ska köra. Där gör han igen jättebra. Fintar raka ja. Höger och sparkar insidan. Väldigt snyggt. Och jag tycker det blir den väldigt obehaglig att ta den där. Ja, och du ser att Jeremy är lite mer samlad i sina slagserier. Det gör att han träffar lite mer. Lattis är lite mer explosiv och lite snabbare. Ja, men blir lite loopig när han blir lite sådär. Det blir lite större rörelser. Och... det känns som Jeremy Horn hittar sin distans lite bättre just nu också. Det verkar som att han har fått lite kanske lite kapp på högerögat. Det känns som Jeremy Horn alltid blir kuttad i varje match. Vi träffar Jeremy Horn igen. Det känns som att han hittar sin distans lite grann här. Springer han inte på någonting nu, Jeremy Horn, så kan det bli jobbigt för Felix Lattes. Ja, och det känns som att det börjar ta på hans ben där. Han har både sparkat utsida och insida. Och nu börjar jabben träffa också. Så nu var nära igen här att träffa. Oj, snyggt. Bra uppercut här. Till Lattes blixtrar till här ibland. Men det är fortfarande Jeremy Horn som styr fighten än så länge. Ja, det är det. Han har octagon control och han driver på fighten framåt. Så i domarnas ögon ser det ut som han vinner. Sparken igen. Han jobbar bra när vänsparken. Och igen. Ja, nu börjar han lyfta på benen, men kanske skulle gjort det lite tidigare att Alice Leites. Men det är svårt. Han fintar rakt höger och sparkar insida. Det är svårt att hinna med då. Så att du bryr dig om höger och blir träffad av sparken istället. Jag sa att han inte sa att det var lätt här. Nej. Det är lite som jag misstänkte. De tar verkligen ut varandra, de här två herrarna. Vi får se då vad som händer i tredje ronden, om det är så att de kanske måste börja liksom trappa upp det. De blir tvungna att göra det. Ja. Det är en publik som tycker att de ska slåss med, men jag tycker att de gör ett bra jobb. Ja, jag tycker också att det är precis det de gör. Exakt. Och det här blir ju när det blir två tekniska fighter. Det är inte alltid det blir ett rallarslag varje gång. Nej, och det tycker jag vi var glada för. Ja. Oj, titta. Det var lite märkligt. Halka till lite där. Han tog sig upp på honom. Jeremy har... alltså, det verkar som att han har lite katta på ögat. Ja, men han är lättkuttad. Han blir ofta i sina matcher. Ja. Man har sett det förut. Där jobbar han bra. Oj, nu träffar han bra. Där. Nu ska han fortsätta. Oj, snyggt. Det här, nu blir det sant. Bra armbåge där. Frågan är om det här är ett bra beslut av Terry Slats att lägga sig underst. Nej, jag vet inte. Jag kunde inte se halkaren, eller vad var det? Jag vet faktiskt inte. Det kändes som om han bestämde sig lite för att försöka dra gard där. Vi får se nu om det börjar, när de kommer ut sen igen, om det är så att Thales Leitis alla träffar, att han har blivit träffat. Så han la sig frivilligt där nere var de. När han kommer ut här att Dallas Leitis känner det här i benen. Det gör han. Jag tror han får hålla på hålla nu och lägga på ett kol. Second out, round three.
Last round, guys. Ready? Ready? Det är dags igen, tredje runden. Tredje runden, får se här. På tempot lite här. Ja, just det. Jag känner att det är dags att visa vem som ska ta det. De får illa tvungna, för det är så pass jämnt så man måste göra det. Ja, det kan vara väldigt svårt att veta själv hur det ligger till när det är så här. Jättesvårt. Oj, snyggt spark här. Det där sänkte faktiskt han Fort Griffin på en gång i tiden. Okej. Okay. Jeremy Horn är ju lite mer teknisk här stående, men kraften går ju till Mr. Brazil här. Ta verkligen ut varandra två herrarna. Så på Tejus Lattes kan få in lite av det. Oj, bra lowkick här. Det var riktigt bra lowkick. Så publiken blir lite bortskämda här idag. De gäller för att alla matcher har varit så himla mycket action. Ja. Så att... minsta lilla stopp här så blir de rastlösa. Ja, det här är inte någon dålig match. Nej, det här inte någonstans. Det är bara som du säger, att ta ut varandra och bli liksom... Ja, det gör de verkligen. Det känns lite som att det blir en boxningsmatch när de är för jämna på marken. Men ingen vill hamna där nere och göra något misstag, så. Nej, det är klart. Han är bra på den här insidan där. Ja, det är verkligen. Alltså, det är... bra timing på. Jag vet inte hur många han har satt nu, men det är riktigt många faktiskt. Och det är liksom mer som att Jeremy håller på att bli riktigt så här, avslappnad. Ja. Han har ju lite märklig stil, Jeremy, det har jag alltid haft. Domarna i Sverige tänkte de. Ja, precis. Vi slår varandra blodiga, vad säger du? Precis, vad mer ska... vad mer vi gör? Oj. Nu ska vi kunna se lite... Ja, det här blir väldigt intressant. Det är två supergrapplers. Frågan är om de tar ut varandra på marken här också. Bra armbågar. Ja, där var riktigt bra armbågar. Och Jeremy Horn har en jättebra gag. Oj, snyggt. Riktigt bra. Det känns som att de är så otroligt jämna båda två, så att de tar ut varandra hela tiden i alla lägen. Där med Lili som hotar med det där bara för att han ska våga ta sig ner då. Så får han kaffepassering här då. Det är Zlatis. En halvgard här. Och så har han tagit någon slags guillotine. Ny försvarare. Vad han gör för något. Mycket guillotine ikväll. Ja, väldigt mycket. Får han någon press på Jeremy där, tror du, med axeln? Nej, inte tillräckligt faktiskt. Det är lite samma sak som lite... De tar ut varandra alldeles mycket, de här två herrarna. Så det är intressant att se ifall han får en passering här. Han kan göra någonting av det. Det är snyggt. Ja, snyggt. Det var riktigt var snyggt. Tekniskt så fint. Jag förstod att han fick ut benet där. Det känns ju väldigt lång väg. 10 seconds.
tillbaka till garden. Ja. Ja, knepig match. Mycket knepig. Nu är det bara två ronder kvar. Eller? Matchen är över. Lite väl upphetsade. Ja, jag vet inte, jag tyckte att det finns mycket som stod och sa det. Unified Rules är att armbågar och uppsparkar. Sverige tillåter inte fem ronder. Det var skillnaden. Jag ska se om jag kan lyckas göra bort mig en gång till innan. Det är okej, okay, vi får göra bort oss. Jag tror till att jag kan fixa det. Jag har folk alltid någonting att prata om. Jättebra. Jag vet inte. Det här var så svårt glömt, så att jag tror Taylor Slats behåller titeln. Ja, jag tror också det, för att han är mästare, och ska man ta mästarens bälte så måste man ta den från honom, och det gjorde han inte. Nej. Han överlevde typ. Yes, yes, yes. Let's give it up for both fighters. A nice round of applause. After 3-5 rounds, I think we go to the judges' scorecard. We have a split decision. The winner is Tennis Lighters! Ja, det är rättvist. Ja, jag tycker också det. Det var ju faktiskt inte... Så konstigt. Nej, jag tycker också det, för att det som du säger, man ska ta det från... Ja, ska man vinna ett bälte ska man ta det från mästaren. Så enkelt är det. Jeremy verkar ligga glad.